Sverige. Och idag ska vi måla med dem. Hej! Och Björn går ut. Ja, Björn också. Jag ser sånt där. Okej. En tummen upp. Tummen upp. Plumera. Gör en tips om något. Så. Och det här är min skitunge. Beluring. Den här björnen tänkte jag att jag skulle göra. Så här var den att se ut. Så här var den att se ut. Tack att ni har tittat. Vi syns snart igen. Hej då.